ska handla om vandring som jag har blivit jättepopulärt. För det är inte bara att gå ut med en ryggsäck i fjällen, utan man kan vandra på alla möjliga sätt. Ja, man hör ju och ser folk i sitt flöde som vandrar. Och jag menar, det kan ju vara liksom vem som helst. Det är inte bara de här experterna, utan det är de som kanske inte passar för det också. Eller? Vad tror du? Ja, vad då passa? Alla kan ju gå. Jag vet inte. Men vi ska få hjälp i alla fall nu av någon som verkligen kan det här med vandring. Välkommen hit, Angelica Meistedt. Tusen tack för det. God morgon. God morgon, god morgon. Hur började det för dig? Varför fick du intresse för att vandra? Jag är uppväxt med jättemycket långpromenader tillsammans med min mormor i norra Västmanland. Mm. Så vi har gått och gått tillsammans. Så vardagsrummet som vi hade, det var naturen. Och det har följt med genom livet. Men nu har du skrivit den här boken om, med olika vandringstips. Ja. Men när du själv gick på din största långa vandring, 80 mil, det blev inte riktigt som du hade tänkt sig. Jag visste inte vad jag gav mig ut på när jag gav mig iväg och vandra. För jag hade aldrig gått så långt innan. Mm. Jag hade bara fjällvandrat i 3-4 dagar. Mm. Så att se framför sig 30 dagar och vad det skulle få med sig, det hade jag ingen aning om. Men då var jag på ett jobb som jag hade hamnat på. Och jag visste att jag behövde göra något annat i framtiden, men jag visste inte vad. Men pilgrimsvandring kommer föra med sig mycket insikter på vägen till att läsa det. Var det så? Att du fick massa insikter? Ja. Men om man säger pilgrimsvandringen, första 1-2 veckorna, det var väldigt fysiskt. Det handlade om att komma in i ledrutinerna och bo på härbergen med massor med andra människor. Till att bli en tid för reflektion. Så 3-4 veckan så handlade det om något helt annat. Mm. Så det var första gången i mitt liv där jag kunde släppa alla krav, alla roller och börja fundera på vad ska jag göra och vem är jag när jag inte står till svars för någon annan. Ah. När jag bara är mig själv och går. Men efter det, blev du helt hooked då eller på vandring? Eller? Jag hade startat min blogg några år innan och för att få in mer friluftsliv i vardagen. Så mitt mål som jag insåg att jag behövde få in mer natur. Och det blev steget till att bli egenföretagare och driva det på heltid idag. Och nu har ju du vandrat jättemycket. Om man då inte är så van och ska ge sig ut, liksom, kanske ska man inte satsa på en pilgrimsvandring på 80 mil första gången? Eller vad är ditt tips till nybörjaren? Gräv där du står. Det är ett jättebra tips. För det finns jättehärlig vandring bara rätt utanför dörren. Och ofta kanske man har rest runt halva världen, men man har inte upptäckt de här områdena som finns kanske 20 minuter iväg med bilen. Mm. Så börja där och sen successivt lägga på värre och mer. Sen kan man ju vandra på olika sätt. Antingen med allt på ryggen eller så kan man ju bo på fjällstation med 3-rätters middag och vin på kvällen. Lyxvandra. Absolut, och det kan ju följa med på olika sätt genom livet. När jag var tonåring, då handlade det jättemycket om att testa gränser, att gå högt, att gå långt, att bära tungt. Mm. Men sen har det kommit att bli något annat, det blev återhämtning och återkoppling att hitta ut i naturen. Mm. Så det är ju olika, hur ser vardagen ut? Har man familj att ta hand om? Ja, det ser också ut på ett annat sätt. Så vandring är verkligen för alla. Men friluftsprylar kan ju kosta precis hur mycket som helst om man vill. Men vad är det nödvändiga som man måste ha för att ge sig ut? Det absolut viktigaste investeringen man gör som vandrare, det tycker jag, det är dels kängorna. Ett par jävla stabila kängor, lite vridstyva. Är det sådana du har på dig ungefär? Ja. Håll upp foten här så vi ser. De här har jag till det mesta, både bröllop, gala och fjällvandringar. Perfekt. Och de ska helst vara ingångna då innan man ger sig iväg på någon längre? Det är bra, så man inte kommer att få grova skavsår. Men det finns bra teknologi i kängorna idag som gör att man behöver inte gå in dem jättemycket. Så prova ut en sort med 1 cm extra i kängan. Mm. För det gör att foten får utrymme att svälla. Men där finns experthjälp att få i friluftsbutikerna. Annars är det viktigaste att köpa ett ryggsäck. Att man har en bra ryggsäck som avlastar bra. Ska man bära tungt, då blir det ännu viktigare att ha just den funktionen. Mm. Vad har vi med? Du har tagit med lite prylar här som man ska ha med sig på turen, gissar jag. Berätta lite, vad är det vi ser? Här har jag tagit med mina favoriter som jag alltid har med när jag går dagstur, men det är också med på fjällvandringar. Så det här är i princip vad jag alltid har med mig. Mm. Det är såklart vätska. Vatten. I termosen så har jag antingen varmt vatten eller kaffe. När jag bor på hotell, då snor jag alltid såna här instant coffee. Du uppmanar till stöld här i Nyhetsmorgon. Stryk det. Stryk det. Så
har man... De är men bra här, för men det är portionspåsar då med kaffe? Där. Ja, man kan ha dem i benfickan. Just jätteenkelt. Smart. Annars ser jag också alltid till att jag har med minst två sätt att kunna göra eld. Och då har jag stormsäkra tändstickor. Mm. Eller tändstål tillsammans med min kniv. Tändare är inget bra, eller? Tändare kan vara svårt när det blir blött. Så det brukar jag inte ha. Sen har jag suveränt tips att alltid ha med tamponger och vaselin. Det tillsammans, om man fluffar upp tampongen, blir jättebra tände. Så man behöver inte gå skära näver från träden. Och då har man det, det kan ha det i benfickan, alltid på sig. Och det brinner fantastiskt bra. Smart. MacGyver-tips där. Det. Mm. Och så choklad här. Choklad, nötter, fylla på med energi. För man gör av med mycket mer än vad man tror. Går man en hel dag, man behöver fylla på med kolhydrater och fett framförallt. Så det är bra med. Många bråkar längs med leden för att man inte har fyllt på den. Ja, exakt. Det ska man ju framför sig. Ja. Annars kart och kompass är jätteviktigt att ha med. Och att man skriver ut kartan i pappersform eller köper på turistbyrå. Räcker inte med telefonen? Jag tänkte precis säga det. Det kan ju hända att det ramlar i en bäck, batteriet tar slut, man har ingen täckning. Det är så jättebra när det funkar, men se till att alltid ha papper. Och att kunna använda det också. Man kan gå en orienteringskurs med sitt orienteringsförbund eller ja, men börja träna i skogen hemma bara för att få in grundtekniken. Det här med navigera med solen då? Det är den avancerade kursen. Är det? Fortsättningskursen? Det är del två av den här boken. Det är del två, ja. Ja, du, jag tänkte på det här jag sa i inledningen, att det har blivit så trendigt att vandra. Det är en spaning vi båda har gjort ju. Är det så att du märker också det, eller? Ja. Om man tittar statistik på alla långdistansleder så går det spikrakt uppåt. Och det gäller både pilgrimsleder och vanliga långleder. Om man säger som Pacific Crest Trail i Amerika. Men då är det lite här mera challenge, lite tuffare saker. Ja, det är de tuffa lederna. Man ser också i svenska fjällen att det är fler målgrupper uppe. Att det är inte bara de som bär tungt och går långt, utan det är de som kommer dit med fjällstug och det är barnfamiljer som åker dit. Så det angår alla. Mm. Men du, hur ska man träna då? Vad ska man träna om man vill förbereda sig? All träning är bra träning. Men framför allt... vet man att man ska iväg på en vandring, men se till att gå med ryggsäcken så mycket som man ska gå med sen. För då har man gjort det. Man kan börja att gå utan ryggsäck och sen så packar man i den här mer och mer för varje vecka tills man kommer till målvikten, ja, kanske en månad innan. Mm. Man kan gå till jobbet med ryggsäck då. Ja, det är jättebra. Eller ta med kollegorna ut på lunchen. Tror du att det är vanligt nu för tiden att folk ser den här trenden och så drar man ut utan att vara förberedd? Jag hoppas att man tar sig tiden att läsa på om områden man ska till, läsa på om kunskap. Det är klart, men ju fler som går ut, om man ser en fin bild på Instagram och så tänker man, men dit vill jag åka. Och så kanske man bara åker dit. Ja. Men drar man dit i högklackat eller tennisskor? Jag hörde en som gick Kungsleden med flip-flop. Ja. Men det kan inte vara en kul upplevelse. Ska vi göra en snabb summering? Du har satt ihop några tips som vi ska kolla på, bara lite vad man ska tänka på. Här har vi det. Ska vi se, rätt utrustning har vi lite gått igenom här. Mat och snacks, ja, det är viktigt. Berätta vad du ska. Precis, säg till någon vilken led du ska gå och hur länge du beräknar sig för borta. Så om det händer något på vägen så att det är någon som saknar dig om du inte kommer hem. Ja. Och det här med gruppkontrakt då, vad innebär det? Kom överens med dem du går ut med, hur ska ni lägga upp vandringen. Ah. För det kan ju vara de som vill gå jättefort, ta minimalt med raster. Eller också vill någon gå och njuta av naturen, sitta och äta lunch i två timmar på den här trevliga fjällbäcken. Så just att komma överens om sånt innan man är ute på leden underlättar jättemycket väl på plats. Mm. Super. Just det, sista tipset, lämna inga fotspår, så att det är en miljöaspekt av vandringen, eller? Allt man tar med ut tar man med hem igen. Ja, enkelt. Tack så mycket. Ut och vandra. Ut och vandra nu. Tack snälla.